Dobar dan. Klimatske promjene pogađaju i bogate zemlje poput Švedske, gdje je zbog njih ugrožen uzgoj sobova. Sve su češći požari zbog učestalih suša. S druge strane svijeta, u kineskoj pokrajini Anhui, bore se protiv klimatskih promjena gradnjom najveće plutajuće solarne elektrane na svijetu. Sve to proučio i o tome film snimio bivši novinar i sadašnji bankar Saša Bešlić. Den här hösten som var nu, den gjorde ju att jag tog det här beslutet att jag ska mata mina renar istället. För jag visste att backen har ju, marken har inte frysit till och den har inte torkat upp. Det är ju lite, klimatet har ju lite som förändrats i och med att höstarna är ju inte som de brukar vara. Climate change has a severe impact on livelihoods and economic development for billions of people around the world. It is usual misconception that it's taking place in the future and somewhere else. In fact, it is taking place right here, right now, in northern Sweden. Saša Bešlić odlazi u posjet Tomasu Marši. Njegova obitelj već naraštajima uzgaja sobove, no njihov se život mijenja. Så kan du berätta för mig, var är renarna någonstans? Just nu ska de ju vara i skogslandet. Men jag har ju mina renar i häng då, i ett rengärde här framme. Och den ligger ju där borta någonstans. Ja, precis. Okay. Rakt mot det här fjället. Okay. Pred Laponcima nije svjetla budućnost. U Švedskom meteorološkom i hidrološkom institutu detaljno proučavaju klimatske promjene. Vad är det som händer i Sverige när det gäller klimatet? Ja, alltså vi kan ju se redan nu i observationen att det blir varmare. Mm. Om vi tar det allra längst i norr så är ju rennäringen som påverkas. Och där, de har redan sett att på 10-20 år så har det blivit otroligt mycket varmare och snösäsongen har blivit kanske en månad kortare. Det skulle kunna innebära att rennäringen i den här delen av Sverige, norra Sverige, kommer att kanske försvinna. Ja, det är ju svårt att veta exakt hur mycket det blir, men de upplever ju redan nu problem och nu har vi egentligen sett en ganska liten klimatförändring. Zbog toplije klime, sobovi teže pronalaze hranu. Stoga je Tomas Marša odlučio graditi te divlje životinje kako bi im osigurao opstanak. Vad är det här? Det här är mossa, va? Ja, det är renlav. Och det är det här de... Det är den som ska vara den huvudsakliga födan för renen. Ja. Vad är problemet med det här? Varför har de så svårt att få tag på det här? Den här är på backen. Ja. Och regnet öser ner så blir den ju sjöblöt. Det kommer snö och regn. Och då lägger den sig på där. Och det är klart, då fryser den ju ihop. Den så blir det här helt, blir egentligen stenhårt? Det blir både hårt och så mycket iskristaller. Och så. När den här renlaven är fastfrusen i backen, då går de ju vidare. De söker ju nästa backe. Okay. Finns gräver, när det är hårt här, de kommer inte. Ja, då går de till nästa. Så det blir, de förflyttar sig? Förflyttar sig hela tiden. Och fortsätter vara hungriga? Liksom. Jajamän. Posljedice klimatskih promjena u Švedskoj uključuju poplave, eroziju pjeska, toplinske valove, sušu i šumske požare. A oni mogu društvo skupo stajati. U Vestmanlandu je 2014. planuo razoran požar koji je uništio gotovo 5500 hektara šume. Då såg vi hur det brann överallt. Jag var fullständigt panikslagen. Jag bara skrek. Jag tror att vi ska dö. U posljednjih nekoliko godina šumski su požari sve češća pojava u Švedskoj. Onaj u ljeto 2014. svima se usjekao u pamćenje. Min mobil ringer. Då är det någon som skriker i telefonen. Ni måste åka, det brinner här uppe.
Na sjeveru Vestmanlanda, Anja Langre i Kent Risberg morali su pobjeći iz svoje kuće, no vatra ih je okružila. Potrčali su prema jezeru i kad se već činilo da je sve izgubljeno, ugledali su susjeda u čamcu. Ja ropade till honom att du måste dra oss. Och han slänger en tamp till oss. Och den tar Anja. När han sträcker den där tampen på, från sin båt så tar den tag i Anja. Så Anja faller i sjön. Och jag försöker ta upp henne. Jag tar liksom i hennes kläder så här. Men de går sönder så hon faller tillbaka. Och sen tar jag tag i henne ordentligt och så sliter jag upp henne i båten. Och sen brinner bryggan upp. Uspjeli su pobjeći na drugu stranu jezera. Någonstans så tror jag att jag trodde att naturen hämnades på oss för att vi var såna idiotiska människor som har ställt till. Det var något sånt också som kom, för jag skrek mitt i skrek. Förlåt oss, förlåt. Till någon slags makt. Nisu svi bili takve sreće. Jedan je čovjek poginuo u požaru, a nekoliko ljudi ozlijeđeno i izgubili su domove. Gustav Stramberg objašnjava da nam vrijeme istječe i moramo smjesta reagirati ako ne želimo da temperature narastu iznad razine koju možemo podnijeti. Det här är årsmedeltemperaturen och då kan vi se att värmningen är större i norr och lite mindre i söder. Mm. Om vi växlar och tittar på vintern så ser vi var den här uppvärmningen så att säga, kommer ifrån. Utan då är det alltså upp mot 10 grader varmare. Hur känns det här när man tittar på bilden Sverige 2071? Jag har ju barn som är födda 2000. Liksom. De kommer antagligen leva då. Ja, alltså det visar ju att vi måste göra någonting. Vi måste göra någonting nu. Och tittar man på den budget vi har för utsläpp av växthusgaser så har vi snart tömt den som är förenlig med 2 graders uppvärmning. Och vi kommer ju inte komma tillbaka till ett förindustriellt klimat utan att ta bort koldioxid i atmosfären. Ja. Och om naturligt så försvinner det väldigt, väldigt långsamt. Ja. Så att om vi vill att det ska hända inom... Så måste man använda helt då måste man använda teknik för det. Och som vi än så länge inte har löst. Nej, det finns ju inte på den, inte i den skalan som skulle behövas. Kad bude sve toplije, smanjivat će se broj sobova, a Laponci strahuju i za svoju kulturu. Tomasova majka Kristina Marša iz prve ruke svjedoči promjenama. Som du har levt hela ditt liv här, hur mycket har vädret och klimatet förändrats under din livstid här? Jo, det har förändrats mycket. Man tänker ju att jag har ju fått levt det där riktiga livet. Men nu vet man ju inte eftersom det blir så här. Efter den här generationen så kommer ingen annan att hålla på med det här. Nej, det tror inte jag. Om klimatet förändras lika fort som vi blir äldre så tror inte jag. Att ungdomarna har nog ingen möjlighet att kunna satsa på det här. Hur känns det liksom, när ni tänker på det? Ja, det är hemskt. Ja, det är hemskt. Malo pomalo postaje svjetski predvodnik u iskorištavanju sunčeve energije. This is a spectacular scenery. We are 3 hours inland China from Beijing, Anhui province. The reason why we're here is to understand the shift from the old economy towards the new and sustainable economy. Just on my left side is the old coal power plants, and several of them. And here, right here, in this artificial lake, the Sungro has built the world's biggest solar power plant. Kao najveći potrošač energije na svijetu, Kina se mora pozabaviti problemom ovisnosti o fosilnim gorivima kako bi usporila klimatske promjene. Morat će povećati instaliranu snagu solarnih elektrana na 680 gigavata do 2020. To je golema promjena za tu zemlju. It's amazing to be part of this. It's actually very physical when you're here to see the big transition that is taking place right here, right now.
Jedne od tvrtki koje profitiraju od ambicioznih planova za veće dobivanje energije iz obnovljivih izvora jest Sungrow iz Hefeija, zapadno od Šangaja. Sana, what is this? 这个植物神经病生产线现在你看到的是在生产的一款我们比较流行的就是比较流行的就是比主流的一个产品叫 SG630MX。 SH630MX solarni je izmjenjivač koji pretvara sunčevu svjetlost u struju. Tako Sungrow pridonosi održivoj budućnosti. Izmjenjivač se postavlja na plutajuću platformu između solarnih ploča. Glavna je funkcija solarnog izmjenjivača da bilježi maksimalnu izlaznu snagu solarnog sustava i zatim poveže energiju s mrežom uz minimalnu potrošnju energije i maksimalnu kvalitetu struje. Nice to meet you. Thank you very much for making your time for this. Yeah, also be my pleasure to meet you. Član upravnog odbora Sungrowa nimalo ne sumnja da je ugljen izvor problema, da su obnovljivi izvori energije rješenje za Kinu. 70% electricity is coming from the coal. So you can see in the last years the air pollution is very serious. We need to face and to resolve that. So that now the renewable energy policies is very going very fast in China. How long time do you think it will take for China to be less dependent from coal? Core electricity from the core is only to keep the same level, only 1% auto. So that means. So basically, coal is not going up, it's just on the same level. Yeah, and the ratio is get down. And last year, electricity from the PV increased almost 300%. Inženjer u bivšem rudniku ugljena navodi druge prednosti osim dobivanja struje iz obnovljivih izvora. How do you think that these solar panels on an old coal mine will change people's life here around in this area? 我们这个项目建成之后，对当地的增加了当地的就业人口，然后改善了当地的这个环境。以前这个我们这个水域，以前那个他们那个养殖的时候啊，把这个水域污染比较严重。就是我们这个电站之后，把这个水域给净化了，然后增加了当地居民的收入，然后我们这个发电量 Kina i dalje ispušta najviše stakleničkih plinova od svih zemalja svijeta, ali otkako jača tržište koje se temelji na obnovljivim izvorima energije, kineska vlada ulaže mnogo novca u njih. In the last 5 or 6 years, the China had invested the subsidy for the PV industry. It's around 100 billion. RMB to initiate the domestic market. Yes. So I think the China government had to do a lot for the renewable energy. As investors, this is extremely interesting to see. And you are listed in the Shenzhen Stock Exchange. And are you planning to be listed somewhere else in the world? Currently, maybe it's hard for us, for the Chinese company to get to the other exchange market. But maybe we can raise up some new visitors. Yes, somewhere else. You know, being in the middle of this, it can get you to be optimistic about it. But in the same time, we need to understand how close we are to the past and still how long distance is to the future from this perspective. But still one of the biggest problems in the world today is that the CO2 emissions are increasing due to the fact that the coal power plants like this one are increasing their emissions all over the world. And we need to stop doing this. And we need to start doing things like this floating solar power plant and many other renewable energy solutions. And we need to do it yesterday, we need to do it now. Because if we don't do that, we are going to face challenges that might be difficult to tackle going forward.